Hallå där! Hej! Vilka är ni? Jag heter Melissa. Det här är min pappa Mats. Och min mamma Nette. Hej! Ja, det är vi. Vad står på agendan idag? Vi ska köpa grejer till mitt bröllop. Och eftersom att jag är cosplayare så blir det Halloween-bröllop. Det är därför jag går lite snygg så här. Lite tema. Och jag träffar min kille på Halloween. Och då tänkte jag, varför inte ha Halloween-bröllop? Så vi ska leta bra grejer. Svarta ljus och saker som passar. Nu ska vi köra igång här. Ja, det är så pass stort antar jag. Så att det gäller att vi håller tillsammans. Att vi håller ihop. Ja. Mats, fel folie. Fel folie. Jaha. Grillfolie. Hur många ska du ha då? Tre stycken. Tre stycken? Ja. Fyra. Ja, men de var ju så korta. Okej. Vad är det exakt du ska ha det till då, Melissa? Alltså man har det, jag använder det personligen till att forma saker. Skulptrera och göra saker. Ja, precis. Alltså om du ska ge en dödskalle, då tar du liksom en minifolie och så trycker du till. Och så liksom trycker du ut formerna som du ska ha. Ja, här, vi tar två till. Okej. Ja. Vad ska vi nu? Limpistolslim. Hobby, sport och fritid. Ja. Man är inte helt borta. Hur känns det att gifta sig? Alltså, jag har aldrig tänkt på det som en stor grej. Utan jag tänker bara mer som en rolig grej att göra. Limpistoler, va? Mm. 10 stycken paket. 10 stycken 10 paket. Och inte 12 nu då? Nej. Är det viktigt? Yeah. Jag ska hålla budget, man. Vad har du för budget då, Melissa? 4 000. Idag? Idag. Till det här, liksom. Nu går vi vidare till... till inredning. Inredning. Vart ska vi gå idag, då? Ditåt. Är det kandelabrar som gäller nu? Står du och tittar på fågelbur, ja. Ja. Oj, den måste vi ta. Du kan hänga den i det där repet som jag köpte. Skulle vara häftigt att ha ett avhugget huvud i den. Varför inte skoja till det lite och ha en katt? Varför inte? Den blir ett samtalsämne. Okej. Okay. Varför göra som de brukar? Vi kör lite på skoj. Inte på skoj? Nej, utan mer allvarligt. Ska vi köra lite kandelabrar? Ja. Hur många skulle du ha då? 6 stycken. Riktigt skräckbröllop. Jättefina ljus. Ska du ha gråa eller svarta? Eller var det? Svarta. Kommer det vara något vitt på bröllopet? Ja, alltså jag hade tänkt en vit fin klänning och så ska det vara alldeles blodigt längst ner så det har sett ut som att man har liksom gått bland blod liksom, så att det har liksom blodats ner. Nej, Mats. Ja, fokus. Man kan ju passa på att titta. Oj, det här passar ju jättebra. 16, 17, 18, 19. Det här blir väldigt bra. Du ska inte bryta av med en gul också. Nej. Nej. Dålig idé, Mats. Dålig idé. Vi har inte missat något. Nej. Är du säker? Ja. Då kör vi mot kassorna. Vad var din... Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!